Lo har vi ju redan på matchen 3. Det är skönt på våtare som heter 23 match på Sverige som vinner på 3-9-0. Och då fortsätter vi på matchen 3 med match nummer 128. Svenska Anvara Tjeckien i Röstekor möter Jenny Brygg ifrån AC Ukarat i Blåtrikot. Yeah. Same thing. Rock, rock, go, go, go. Rock and rock, keep going, keep going. Keep going, keep going. Well, I'll be in the middle of the match of blue, and then a blue of the water, I can't even change the result of the middle of the pan, and then here nor in the EU. Och då fortsätter vi på matta 2 och matta nummer 129. Ellen Mors Norge i Röstekör möter Olga Gilera Ryssland i Blåtrikot. Och på matta 1 har vi en grön vinnare som heter Kopenhagen Tyskland som vinner på 3-0.